Hej, Claes Sandell heter jag, jobbar som teknisk chef på VMware i Sverige. Vi lever just nu i en udda tid, en tid med en pandemi bakom oss, ett pågående krig i Europa, där vi ser ett säkerhetsläge och en hotbild som vi inte varit med om sedan andra världskriget. Dessutom så har vi väldigt hög kompetensbrist, vi har en energikris, vi har höga räntor, en inflation. Och allt det här, det medför att vi som företag måste börja agera annorlunda på hur vi gör när vi levererar ut vår IT. Vi kommer till en värld där vi måste vara handlingskraftiga men också vara återhållsamma på en och samma gång. Kom till oss så ska vi berätta lite mer om hur vi ser på det här, hur vi kan hjälpa till med att säkra upp era miljöer med hjälp av mikrosegmentering och hur vi kan hjälpa med att dra ner resursutnyttjandet och sänka energin som ni konsumerar i datacenter. Och samtidigt hur vi kan hjälpa till med att leverera ut användare som befinner sig i en hybridvärld. Vi går in i en multicloud-värld där vi måste sätta applikationen i första rummet och sluta prata om cloud first. Tack, vi ses på IT-arenan.